Välkommen till Koplanaden mitt i staden. Iggidiggidua, Oskarshamn. Släpp sargen och välj Forma kök för hantverket. För dig som vill forma inredningen i ditt hem helt utan begränsningar. Forma kök. Dina önskemål är vår standard. Tjena Lundström, vilken jävla tur att du fick se det. Yes. Ha det bra. Ja, det samma. Ha det bra. Ha det bra. Men glid inte på din brors. Ja, ska jag ta det. Jag är mitt i en intervju här. Ja, det förstår Tack. Jag. Nej. Det är kvittan. Så, välkomna till Beatbox-podden här i psykbunken. Vet du vad det är? Nej, berätta snälla. Psykbunken, det hade du varit en aning lite djupare i din kulturella hållning så hade du vetat att det är Kents klassiska studio där de spelar in sina skivor. Jag lyssnar ju faktiskt en del på Kent, framförallt deras sista album tycker jag är jättebra. Mm. Och då kan jag säga att du kommer att älska Lars Winnerbäcks nya skiva Neutronstjärnan som släpptes nu. Som ju, jag skrev en recension om den idag. Det är alltså som att Kent har spelat in en skiva med Lars Winnerbäck på sång. Jag ska lyssna på den när jag kör hemma sen. Ja, men det är Lars Winnerbäcks bästa. Han har ju varit artist i 30 år snart och det är hans bästa skiva i karriären. Riktigt, riktigt bra alltså. Bästa skiva i karriären. Framförallt, liksom jag skulle säga, både textmässigt är den, du vet, så här, sista låten, Vår tid, är som en mannen i den vita hatten ungefär, du vet, när han sjunger om ett Fodora-bud som stretar över Västerbron där och kommer med hamburgare liksom, och så om det här liksom, å ena sidan man är jävligt sugen på en hamburgare liksom, så man kanske ringer Fodora fast man vet att det är ett jävla skitföretag typ som inte betalar löner till dem som kör ut maten. Annars gillar jag ju, vad heter det, Daugava heter det albumet. Aha, Daugava. Den tycker jag är en parentes. Tycker det albumet. Hela hans 2000-tal egentligen efter 04 någonstans och framåt där så tycker jag han var jävligt seg. Under många år fram till de tre senaste skivorna. Vet du att det finns en jag har faktiskt en skivan hemma Daugava därför jag sa det. Men vad är Daugava då? Är det en flod eller? Tänkte jag säga, är det inte det? Nej. Antingen en flod eller så. Det var dumt att jag ställde den frågan. Jag inte visste så. Det är väl i Lettland i alla fall va? Eller ja, lite. Nej, det måste, annars kommer Andreas komma och mästa. Men när jag var på Lars Winnerbäck-konsert för ganska många år sedan, typ 12-13 kan det vara, kanske ännu tidigare, kanske 2011 till och med. På Skälby? Nej, i Slottsruinen i Borgholm. Eller innan Borgholm där. Då hittade jag 3000 kronor på marken. I Borgholm? 6-500 lappar låg på marken utanför en pissoar. Och du hade liksom inga så här att det kanske skulle gå lämna in den. Men vad skulle jag gjort med pengarna? Ja, men du kan ha gått till någon funktionär och sagt jag hittade liksom, det är ganska ovanligt att hitta 500 lappar. Ja, låg som ett så här tjock bibba liksom. Vad köpte du för dem? Nej, öl. Men det är ju mer än 10 år sedan. Men han var ju i Borgholm, ja det var mer än 10 år sedan. Ja, det är det. Okay. Det måste vara preskriberat nu. Jag vet inte vad preskriptionstiden för stöld går. Är det stöld ens, om man hittade? Ja, nej det är det väl inte. Det, är väl, men, det var inte så att jag tog det någons bakficka. Nej, det är väl liksom moraliskt fel. Ja, det kan man ju tycka. Okej. Okay. Daugava, det är en flod faktiskt. Ja. Som rinner genom lite olika länder där borta. Ryssland, Belarus och mynnar i Riga-bukten. Jaha. Jag tog den och du trodde det var något annat. Nej, men jag tänkte det var en stad men det var en flod kanske. Men han åkte i alla fall, jag vet att han åkte dit och satt och skrev den här skivan. Precis som han var i Söndermarken och skrev Söndermarken. Och så. Många tror du har suttit och lyssnat nu? Jag tror vi har fått extra mycket lyssnare nu faktiskt. Det är ju ofta när vi pratar...
90% det var någon som skickade till mig i live för att prata lite godis liksom. Och nu skulle jag bjuda dig på godisbit innan, och då sa du att nej, jag börjat banta igen. Det är väl fjärde gången det har du börjat banta. Jag vill, liksom. Jag vill bara lägga in lilla. Du är den största jojobanten i hela Sverige. Henrik Schiffer, det känns som det annars. Ja, du och men jag Schiffer. Skulle säga att det är ju inte bantning, det är frågan om. Jag har slutat äta godis liksom. Men du dricker öl. Ja, det har jag ju ganska mycket faktiskt. Ja, men då, det är ju helt ologiskt. Det är ju ännu mer kalorier i öl. Ja, men alltså, det är ju därför jag säger att man bantar inte. Men man kan ju, om man liksom har några laster sådär. Vad är din last? Öl, är din största last i livet? Ja, det ska jag säga. Öl, godis och så liksom. Och sen även onyttig mat. Det låter mat. Som att du är halvt alkoholiserad när du säger så. Att öl är din största last i livet. Det är öl och godis och mat liksom. Onyttig mat. Så tar man då bort liksom i alla fall någon eller ett par av de där ingredienserna. Försöka äta lite nyttigare. Så äter ju fruktsallad nu istället för... Mm. Har du kesella på också då för att det ska vara... Kvarg. Inte kesella utan kvarg. Kvarg, ja. Vilken smak? Vanilj. Coops. Okay. Fått Anna säger att Lindals inte är god. Jag brukar köpa Arlas, tycker den är bäst faktiskt. Men det är väldigt gott med fruktsallad och lite, vilka frukter ska man ha i en fruktsallad? Nu tror jag vi kan börja tappa att lyssna. Apelsin, vindruvor, röda äpplen. Ja, precis. Vindruvor är väldigt viktigt skulle jag säga. Mm. Det är som godis nästan. Och sen godkänt banan och clementin också nu. Är det clementinsäsong nu eller? Mm. Ja, det är det. Ja. Apelsin däremot, de är ju inte super top notch just nu. Nej, okej. Okay. Christian Gustafsson heter jag, Jesper Hallberg heter du och vi sitter i psykbunken. Du är den största jojobanten. Vi ska inte prata bantningar för det är en av mina värsta upplevelser i livet när du och jag var i Karlstad förra året och du bantade och vi stannade var tredje mil för du skulle dricka välling. Välling, stod på en parkeringsplats i Gamleby och drack välling, det var det sjukaste. Nej, jag åt kyckling gjorde jag. Nej, du drack några konstiga grejer också. Ja, proteindryck. Fan vad tråkigt det var den resan alltså. Det är ändå så pratar du alltid om den. Jag vet, men det är ju sådär, det är ju alltid de där, det man kommer ihåg. Det är som Ulf Lundell, liksom, de enda två spelningarna folk kommer ihåg, det var ju när han var full i Borgholm och när han ställde in en inställd spelning också, en spelning i Hultsfred. Liksom. Det är de två som folk kommer ihåg. Vi har varit på 1000 resor du och jag, den jag kommer ihåg är den tråkigaste. Så är det, så funkar människan. Pratar du om hur går Enoch idag i och för sig? Hur går Enoch, ja? Ja, det är det sjukaste. När jag frågade, kan du några, vem är den mest kända människan som kommer från Filipstad? Och du svarar Hugo Enoch. Och jag säger, du har inte hört talas om Nils Ferlin. Varpå du säger, jag skiter väl i Nils Ferlin. Det står jag fast vid även två senare. Är Hugo Enoch från Filipstad? Jag kommer inte ihåg hur du var nu, men han har spelat det i alla fall. Ja. Ja. Så är det i alla fall. Det är ju onsdag i alla fall. Har du några tjockistips eller? Ja, hur många som helst. Får jag få höra ett då? Nej, men det vanliga är ju liksom det här med, det var ju lite därför jag var tvungen att sluta med godis nu, för att jag fastnade i den här fällan, du vet, att man köper en påse sweet chili chips, den här lila påsen som är så jävla goda. Jag är ingen stor chipsfantast. Nej, men de, och sen dip då med sour cream and onion dip. Och sen, du kör inte holiday dippen alltså? Nej, sour cream and onion. Och sen lös choklad, 10 stycken bitar. Och så varvar man chips, dipp och choklad. Det är ju förföriskt gott alltså. Nej, det är inte min cup of tea. Nu sitter du och äter choklad. Bara för att reta dig. Vad är det för någon? Fatser. Fatser med Dumle. Den är ju sjukt god. Mm, jag vet. Det var dumt att du la den. Jag köpte ju den för att vi skulle ta vår sin ruta här till podden. Men nu kommer du säga att du jojobantar för tredje gången eller fjärde gången i år. Okej. Okay. Det var oerhört mycket kritik mot dig förra veckan förresten. Vad gjorde jag då? Dels så bumprarna var alldeles för hög musik på. Ja, men det där är ju... Det är lite, och dels så tog det väldigt lång tid för att få ut podden. Många var väldigt upprörda över det. Många, Lelle. Lelle är inte många. Han har redan skickat till mig idag. Kommer podden vid 17 eller senare idag? Han kan väl spela in en egen podd om han är så jävla... Ja, tror han är så jävla snabb. Hur gammal är han? Han är 50 nu, va? Ja, jag tror det. Nej! Limited space remaining. Paus! Ja, nu är vi tillbaka. Det var, minneskortet var fullt, alltså jag var tvungen att, eller det stod att det snart är fullt, så då fick vi radera lite.
Men under tiden här avslöjade ju Jesper också vad han köpte för de där 3000 här. Det var ändå fint tycker jag, det kan man ändå säga. Det recyclade liksom systemet på något sätt. För du köpte 2 Winnerbäck-skivor. Mm, gjorde jag. Jag kommer inte ihåg, det är så länge sedan som sagt. Men... Kanske var ju det där någon form av gage till någon musiker. Det kan det vara så. Winnerbäck är ju lite känd för att han betalar dåliga gage. Liksom. Ja, nej. Ja, men han har varit det liksom genom åren. Så, och även Håkan, framförallt Håkan Hellström. Lundell är ju då känd för att betala bäst gage i branschen. Liksom, att han är jävligt schysst mot musiker och så. Men det kan ju ha varit att... Vet du vad jag tror? Jag ska bara säga, det kan ju ha varit liksom den här keyboardisten, typ Sandra Widman eller vad hon heter, gitarrspelaren nu, som skulle få... Missliva med uppspelningen också. Ja, men hon var nog gästartist. Men ja, det var väl så här, hon skulle få kanske 6000, så mycket tror jag inte de får för ett gig. Men det kanske var liksom så. Och sen, så du tog hennes gage. Jag tror det var så här, att det var en alldeles överfriskad man förmodligen. Som 100% man. Ja. Som tappade, hade pengarna i bakfickan och tappade. Varför hade han 600-500 lappar så? Men det här är ju nästan 15 år sedan, jag vet inte. Hade man hade väl cash då liksom? Jo, men det är också lite så här bankrånarstuk liksom. Var det 2011? Nej, det fanns det inga banker. Jo, banker fanns det. Banker, men då hade ju folk cash. Uh-huh. Det är inte så länge sedan. Men man gick in, det, kanske inte det är också... ju ändå modern tid 2011. Vi måste släppa de där pengarna nu. Vi går vidare. Då spelade han ju också med Idde Schultz, ingick ju i Winnerbäcks band på den tiden då. Som min dotter är döpt efter. Just det. Ja, Idde Schultz, en härlig figur. Mycket härlig. Jag tror att, vad fan heter hon? Frida någonting? Heter hon Huren? Nej, vad heter hon? Ja, det finns ju en artist som heter Frida Huren. Hon var förband, kommer jag ihåg. Jaha. Om jag inte minns fel. Den här konserten har aldrig omtalats så otroligt mycket. Nu tror jag Lelle har stängt av faktiskt och är glad att det inte kommer någon på den. Hoppas. Men det där med bumprarna är ju liksom mer att jag blev så glad att man kan använda musik nu, så att jag har ju plockat in de här gamla bumprarna lite grann. Som var förr i tiden i men du vill ju för fan inte göra folk döva. Nej, men jag ska sänka dem lite då. Jag lovar. Okay. Folk blir ju liksom livrädda. Man väcker dem lite också. Lika rädd som jag blev när Acke körde förbi mig och tutade på mig utanför BG idag. Jag blev skiträdd. Acke, jag har inte hört av honom. Det känns som att han har lämnat oss som kompis. Han kom glidande i en jävla fin Mercedes utanför. Ja, men han är ju rik. Det kanske han är, det är mer vad jag vill. Nej, det är han. Cruise eller så. Nej, men han är ju, han lever väl fortfarande på liksom miljonerna från hockeykarriären. Ja, troligt. Nej, men han är liksom, det känns som han vill inte ha med oss att göra längre. Han har ju sagt att han ska gästa podden här i 3 år typ. Mycket snack liksom. Ja. Ja. Ska vi prata lite hockey då? Ja. Vi har väl, läget är ju som det är. Det är prekärt. Och det är inte alls som folk i Oskarshamn hade tänkt sig att det skulle vara efter 6 omgångar för IFK Oskarshamn. Det här var ju säsongen när ingen tippade dem i botten och alla tippade dem i mitten. Det var, liksom, det var nästan inga tips som stack ut. Det var någon som var uppe på kanske 6:e plats där och tippade och sen ner och skvalpade 10-11. Någon lägre, men annars slår de där. De flesta liksom, experter är ju flockdjur. Liksom. Alla tippar exakt likadant. Annars blir man idiotförklarad. Jag tror att jag tippar om 8 om jag minns rätt nu. Ungefär så skulle jag säga. Jag skulle säga att snitttipset var 8 på IK i år. Från alla. Så därför är det ju överraskande får man ju säga. Att tabellen ser ut som den gör. Och där IK Oskarshamn då ligger på sista plats. 2 inspelade poäng. 4 poäng upp till säker mark. Förvisso har ju då Linköping en match. Mer spelad. Så skulle IK vinna den. Ja, det spelar i för sig ingen roll. Så det är ju sådär. Du vet, en seger kan ju förändra väldigt mycket. Både dels att vinner du en match, om IK vinner imorgon och HV förlorar, då är de näst sist helt plötsligt. Då ser det inte riktigt lika så här illa ut på så sätt. Så vinner de en till och då är de uppe på 10:e plats. Så det kan gå väldigt fort. Men det är ju det där att vinna matcher också. Det är ju den lilla detaljen. Det är ju Linköping, Malmö imorgon och HV Växjö. HV Växjö, ja. HV är ju liksom... Rögle har det väl också varit lite skakigt i, måste man säga. Vi börjar bara säga de här lagen som man kan säga är krislag. Det är ju ganska tydligt. Att... Man snackar ändå om krislag. Det kommer vara ett nytt krislag om en månad förmodligen. Ja, jag vet. Förra bytte vi krislag hela tiden. Men man får ju prata i presens. Och i presens så är ju ligans 2 stora krislag är ju i Oskarshamn och kanske ännu mer HV71 då. Med tanke på att HV har en av seriens högsta spelarbudgetar. Och tror du vi hade kunnat göra nubben vs Fröberg-podden på golfbanan här
Idag? Nej, jag tror inte det. Sluta smsa då. Jag var tvungen att svara på en sak. Vad var det då? Vi ska ha... Jag spelar lite fotboll också. Vi kan vinna serien på lördag och då ska vi eventuellt ha lagfest efteråt. Är du... Ett tag var du ju målvakt. Ett tag, alltid varit målvakt. Ja, men så sa jag fråga en gång, då sa du att du var assisterande tränare. Jag var med på bänken en match. Och nu är du festfixare. Nej, jag skulle bara säga att jag kommer. Okej. Är du målvakt nu eller? Ja. Kommer du stå? Vi möter Timmeraven på lördag, avgörande seriefinalen. Ja, måste, direkt efter det här ska jag ringa Filip Jägerbrink faktiskt. Ja, kan du göra det, vill. Det är ju så liksom härligt att det räcker med en poäng för oss. Jägarna och inget måste, de måste vinna matchen för att de ska gå upp. Han kan skjuta hål. Ja, men jag ska inte stå. Ska inte det? Nej, jag ska bara sitta på bänken. Ja. Jägaren skjuter ju fruktansvärt hårt. Ja, visst. Ja, nej, men tillbaka till krislagen då. IK får man ju sätta där. HV ännu mer med tanke på att HV har ligans kanske största spelarbudget, eller en av de största i alla fall, och spänt musklerna, och nu förra året var liksom ett misstag, nu ska låna upp sig. Linköping är väl, ja, jag skulle kanske inte riktigt dra det så långt, för de har ju ändå liksom, de förväntades ligga i botten, och det var ingen som hade förväntningar på dem, och de har ändå tagit 6 poäng liksom, och så det är inte fullt. Fast de har inte vunnit sedan de 2 första matcherna. Nej, men det är ju inte fullt liksom så illa där. Rögle däremot, som ska vinna serien, som ska vinna SM-guld, som är liksom att Abbots sista chans på något sätt liksom, där de ligger 11, alltså har 7 poäng på 6 matcher. Det är ju, de åkte ju på en riktig käftsmäll i helgen. 8-2 va? 8-2 mot Rögle. Där blåser det ju nu Ängelholm. Det är ju framförallt när man har förra säsongen då i färskt minne också. Och nu var ju Erlend Lesund också, blir borta på, vad var det det stod? Obestämd tid tror jag läste. Han är ju alltid borta. Ja, det känns som det, men jag gillar ju faktiskt, jag tycker att det är en jävla bra hockeyspelare, Erlend Lesund. Tror du Victor Lodin gillar honom? Nej, kanske inte, men jag tycker ändå att det är en bra hockeyspelare. Ja, sen får man ju säga att liksom, bortser vi från Moro då som sprattlar, så är de torskade igår, Moro ska tilläggas. Ja, jättemycket. Så är ju tabellen, den är ju ungefär som man hade tänkt sig där nu, med att Malmö som kändes som ett lite så här, vilken fin start de har haft, de ligger 10 liksom, 1-3 poängare tror jag det är. Och liksom, nej, så jävla flashig start är det ju inte. Leksand vann förvisso igår då, men har ju också haft en lite mellanmjölkstart sådär. Så det är ju de där. Och nollade Modo igår var Leksand, om det är 3-0 va? 4-0. 4-0. Så om vi skulle peta ner Modo där och peta upp Rögle liksom, då är det de lagen som man tänkte skulle vara i botten kanske, eller på under halvan, som ligger där. Så att, är det så att serien redan efter 6-7 omgångar börjar skikta sig lite? Är skillnaden lite större mellan botten och toppen i år? Men Färjestad har väl varit lysande i början. Och jo, men svara på frågan då. Men det är väl uppenbart att det är så. Om du kollar på, men jag fick prata färdigt innan du avbröt. Jo, men jag bara säger, frågan var ju liksom, är topplagen, över halvan lagen liksom, är det en mer tydlig skillnad mellan dem och under halvan i år? Ja, det verkar ju onekligen som det. Alltså det är ju bara att kolla på hur tabellen ser ut. Det var ju så alla trodde den skulle se ut. Och det så ser den ut redan nu efter, vad är det, 6-7 omgångar. Uh-huh. Men när sätter sig en tabell? Det är den ständiga frågan. Ja, precis. Det är för IKs del får vi hoppas att den inte har satt sig. IK går ju lite utanför den där. De följer ju inte den manualen riktigt. För alla andra så sätter sig tabellen efter 10-15 omgångar. För IK var det förra året, var det liksom, den satte sig väl i slutet av januari. Då var tabellen satt. Tog de 7 raka 3-poängare förra året i den tiden? Eller från, vad var det, annan dag, jul och framåt? Jag kommer inte ihåg, men det var ju väldigt, väldigt många i alla fall. De torskade väl Färjestad i mellandagarna, gjorde de inte det? Gjorde en kanonmatch hemma mot Färjestad och fick stryk med 6-3. Spelade jättebra. Det var också, men den ingick på något sätt i det här förvandlingen ändå. Ja, så kanske det var. Det pratade vi om innan här, att den absoluta botten nåddes ju upp i Skellefteå Kraft Arena strax före jul där. 0-4. Det kändes som att de kunde ha på att spela till korna gick hem, och så hade inte IK gjort mål i den. Tack och lov jag leder, för det är så jävla tråkigt att skriva en sån match. Ja, den är liksom, det, jag vet inte. Men det var väl på något sätt, den förlusten vände säsongen på något sätt. Mm. Ja, på något sätt kan man ju säga det, att det var så. Och framförallt mötena som följde den liksom, att där var det ju så att nej, sämre kan det fan inte bli liksom. Det var verkligen the bottom is nod. Vem var det? Tim Buck 2. Precis. Och i Skellefteå spelade de Hoja när det blir mål. Finns det en så finns det alltid flera. På tal om Hoja så lade Jeff Jacobs upp en bild i helgen att han var DJ på en ungdomsmatch. Och då skickade jag liksom bara, hur tar barnen emot att du spelar liksom ångestridna, långsamma John Holm-låtar?
Alltså, det är för, jag kan inte göra det, så det går inte att spela det här, för det skulle vara för jävligt mot barnen liksom. Så jag får spela Hooja. Jag tycker de har något. Det är oväntat att Jeff Jacobs gillar Hooja. Alla gillar väl Hooja? Nej, det gör verkligen inte alla. Många. Ja, många gör ju det. Många barn gör ju det. Traktar du Jeff som ett barn? Ja, men det här, det var därför jag är så förvånad liksom. Han är ju en av de bäst musiksmaker jag vet i hockeysvängen liksom. Och även Martin Filander ska ha en shoutout där, som är Tåström, är ju husguden där typ på, i Beverly Hills. Beverly Hills, ja, precis. Ja. På tal om Beverly Hills, vi var där förra veckan, Beverly Hills. Ja, du vill kasta mer skit på... Nej, det ska vi inte göra. Vi glömmer det. Nej, men du var inte helt... Du var inte, kan vi, säga bara, du var, vi behöver inte nämna någon namn, men du var inte helt nöjd med pizzan. Nej, den var riktigt beige. Ja. Det var nog kanske en... Hur hård ska jag vara? Du får, vi har inte sagt nej, vilken pizza det är. Nej, det är nog en av de sämsta pizzorna jag har ätit i alla fall. Men då sa ju Victor Lag, vår kollega som var med, att tacopizzan är ju den ojämnaste pizzan. Ja, den kan ju vara, den kan ju vara otrolig. Jag tog alltså en pizza med salsasås och guacamole på. Ja. Och köttfärs såklart. Och sådana här nachochips som liksom man hade kransat den med. Typ. Ja. Victor Lag fick en kebabpizza utan kebabsås. Ja, för det ingick inte. Det, ingick. Nej, det var konstigt faktiskt. Ja. Det blir inte den pizzerian imorgon. Imorgon ska vi ta en vinnarpizzeria. Ja, precis. Har vi bestämt vilken? Är det liksom tryggheten på Victoria? Eller vad? Ja, vi eftersökte ju lite förslag förra veckan. Vi fick inte ett enda förslag. Eller jag fick inte i alla fall. Nej, vad är det här för något? Ge oss för fan ett pizzaförslag. Ja, det är lite, man vill ju åt de här provinciella pizzerierna liksom, ute i Svallid, ja, och Rössle och lite sådär. Liksom. Finns det pizzeria Rössle? Ja, du har ju i Svallen har den där märkliga kiosken där ute som är, och det finns väl ytterligare någon kanske i Rössle, men i Kristineberg har du ju två till exempel då, Balkan och 12. Ja, men Balkan har jag ju lobbat mycket för, men du har ju sagt varför just Balkan? Balkan är ju mer den här liksom, det sitter liksom gäng utanför och dricker, det är det man tycker är gutt. Dricker ofta Norrlands guld för, ja, 35 spänn. Det är det som är gutt. Det är det som är gutt, ja. Ja, då tar vi kan ta Balkan. Jag vill dit. De är ju kända för sin kebab. Kebab med bröd bland annat. Kebab med pommes. Kebabtallriken där ska ju vara. Det är ju den. Den är fin. Men alltså, pratar vi kebab eller pratar vi liksom gyros nu? Du kan nog få vilket du vill. Men jag tror det är deras kebab där som är de specialimporterade, tror jag. Det gjorde förut i alla fall från utlandet någonstans, som är liksom så här hemligt recept. Okay. Ja, vi kan ta Balkan då. Ja. Där var jag lite på djupvatten. Jag vet inte om det stämmer riktigt. Det där du klipper du bort där och jävlar. Nej, det gör jag inte. Vi ska prata lite om de två matcherna som har spelats. Vi ska prata om de två som ska spelas. Vi ska prata lite om, du har varit på träningen. Vi har lite nya formationer. Vi har ett nyförvärv framförallt som vi ska prata lite om. Det ska vi absolut göra. Och sen har vi ett litet rykte vi ska skjuta ner. Ja, jag har en annan grej vi skulle kunna prata om också faktiskt, som jag är på nu. Somebody. Somebody put something in my. Nej, men det jag skulle säga var att IK och politiker och tjänstemän och allt vad det är för någonting är i Växjö idag och kollar på Vida Arena. En stor delegation från Oskarshamn är på plats. Det jag skrev om för några veckor sedan. Ja, idag är dagen. Dagen det. Vilka är de som är där då? Har du koll på det? Ja, men det är ju såklart hela klubbledningen från IK. Vad drar de gränsen för klubbledning? Ja, exakt. Ja, det är faktiskt en bra fråga. Jag är med klubbledningen? Nej, jag tror inte att det är Fröberg, tyckte jag så i hallen och sådär. Men ja, Johan Göransson är väl såklart med. Säkert Johan Fransén också. Therese Elofsson, ja, som är, vad är hennes titel nu? Är. Hon är väl marknadschef typ. Marknadschef, eller ja. Marknadsansvarig. Så hon är, ja. Men hon är ju högst. Therese är väl tvåa i klubben efter Johan sätter en hierarkis. Och sen har du Patrik Chavon kanske med. Ja, det är inte omöjligt. Och sen är det politiker, vad heter han? Lukas Lodge, vad heter han? Andreas Erlandsson, tack. Båda kommunalråden alltså. Precis, och ja, jag kan inte alla, ett helt gäng där tror jag. Och sen är väl även Henrik Andersson med då såklart, som är, hans exakta titel kan jag inte i huvudet. Henrik Andersson? Ja. Han är kommundirektör. Kommundirektör heter det. Men sen har du väl Stenberg och Olof? De är säkert med också. Plus då den här arkitekten är väl säkert med. Och den här som du... Isehav. Isehav, ja precis. Inte Isefjord, nej. Isehav. Precis. Dan ett annat som jag jobbar på. Dan någon, Isehav. Jobbar man på någon arkitektfirma typ? Nej.
Arkitekten är ju, kommer jag inte ihåg namnet på nu, men arkitekten är ju från en arkitektfilm här i Kalmar också, bland annat, som har byggt Liljas arena bland annat, och Krusenstjärnska och lite sånt. Han kommer inte ihåg vad han hette. Men Isa Havi är ju projektledare typ för arenan. Ja, så kanske det var. Okay. Så han är ju den som sköter arbetet. Men de skulle i alla fall, som jag har förstått det, så skulle de vara där hela dagen då. De åkte typ för så här vid 10 eller något, och så skulle de vara där fram till ikväll någon gång. Okay. Så det är verkligen en sån riktig rundvandring i arenan där. Ja, fint. Ja. Det är bra att de gör sådana saker. Får väl ringa till Henrik Andersson och kanske kolla vad han tyckte om det där besöket om någon dag eller två. Det är... Ja, det blir ju... Det är fortfarande, som sagt... Vida är ju en ganska schysst arena, tycker jag. Ja, jättefin. Den är toppen, liksom. Ja. Men det är väl mer att den är lite... Utom pressplatsen. Den är kanske inte alltid kokande, liksom. Nej, det kan man ju inte säga. Den är lite för stor. Jag vet inte, vad tar den? 5,5 eller vad tar den? Pratade med Smålandspostens utsändare när Växjö var här. Och det är liksom sådär att det finns ju ett par arenor i SHL som är för stora. Liksom. Man pratar ju ofta liksom att man vill ha större och större arenor. Så här, men Malmö Arena, den behöver vi inte prata om ens. Det är ingen hockeyarena, det är ju en konsertarena som de spelar hockey. Typ. Och sen är det ju... Skellefteås då, den är ju, det sa de ju själva där uppe, att skulle vi få göra en sak med den här arenan så är det att krympa den ganska rejält. Den tar den 4,5 eller något? Nej, den tar över 5 nu, men den tog 4,7 förut, och det var mer lagom. Så de skulle vilja absolut dra ner, för att de har aldrig fullsatt i den. Vilket är lite märkligt när den är inte så stor, och det är ett av Sveriges bästa hockeylag liksom, i en sån hockeytokig stad. Men det är ju inte så stor, många människor som bor där i Skellefteå heller. Nej, men det är ändå 72 000 i kommunen, och så det är ju, det är inte så. Det är ju som Kalmar ungefär. Fast mycket, mycket finare. Det kan du väl fan inte säga. Jag har varit i Skellefteå. Ja, jag har också varit i Skellefteå. Jag har varit med dig i Skellefteå. Och du kan väl inte säga att det är fint i Skellefteå. Vet du, och Möjligheternas torg, tycker du var fint där? Nej. Nej. Möjligheternas torg är det konstigaste dopnamnet på ett torg någonsin. Ja. Eller man kan ju vända på det liksom, att det finns ju onekligen möjligheter att göra något bättre av det. Ja, det får man fan lov att säga. Nej, det är ett risigt torg alltså. Ja, det är det. Men vet du, det var väldigt kallt när vi var där. Ja, det var det. In i helvete kallt var det. När vi skulle gå från hotellet in i centrala Luleå ut till Coop Arena och fick stanna ett par gånger och värma oss på olika ställen. Vi fick stanna på Max och värma oss. Ja, fick gå in där bara för att liksom ta en hamburgare, bara för att kunna sitta där en stund, för vi höll på att förfrysa. Ja, det var ju kallt. Fruktansvärt kallt. Så vi fick ta en taxi tillbaka sen, för det gick inte att gå. Nej, just det. Vi kunde ha dött där på isen. Ja, det är inte otänkbart. Bottenviken heter så. Du var inget resonemang med arenorna. Du svävade iväg där. Det är ju inga nyheter så. Men jag kan bara, för de som har missat det. Alla läser ju inte allt som skrivs. Utan det var ju... statusen är ju att... Nu är det det här vi pratade om då. Att projektledare, arkitektfirma. Allting är ju tillsatt. En massa politiska grupper. Eller både politiska grupper och tjänstemannagrupper. Är tillsatta. Som... Där många ingår i flera olika konstellationer. Och så det är ett ganska stort arbete som pågår i arenafrågan just nu under hösten här. Och Henrik Anderssons målsättning var ju då att lämna över hela den här programförklaringen, eller vad man nu kallar det för. Där allting ingår och hur arenan ska se ut, vad som ska finnas i den, liksom IKs alla önskemål. IK ingår ju också i de här grupperna då, som man vet om det. Så både Johan Fransén och Johan Jansson är med i de här grupperna. Och allt som kan tänkas behöva vetas då ska sammanställas i någon slags kompendium som ska slängas på politikernas bord, och det var tanken att det skulle ske i december då på kommunfullmäktige där. Men det är lite försenat, de hinner inte klart med detta arbete, för det är ett jättearbete liksom. Du ska, vad kostar en matta i hallen, vad kostar väggarna, vad kostar krokarna, vad kostar liksom, och så. Det är allt. Och IK har ju väldigt tydliga önskemål att det här behöver vi som hockeyklubb, det här behöver vi som... Så de har liksom, men de tror de har bastu eller? Ja, istunna tror jag. Jag vet inte om de hade en sån som de har i Karlstad. En sån bastulåg. Ja, där, den har jag varit i. Ja, jag har också varit där. Det är jävligt. Inte för att jag bastat i det, men jag har varit in och tittat i det. Nej, det är Mattias Johansson. Är det. Ja. Men tänk att ha en sån i Oskarshamn. Det hade varit coolt. Typ. Det skulle vara mysigt. Men det är sådana saker. Det är förmodligen därför de är i Växjö idag också. För att det här arbetet, de tittar hur ser det ut i andra arenor. Vad funkar inte. Vill de ha ett övre plan med massa barstolar till exempel. Där du kan sitta och titta på hockeyn och käka. Alla Rögle. Lite alla Växjö. Så hela övre planet i Vida Arena är ju ett restaurangplan, kan man ju säga egentligen. Det är ju... Samma plan som... pressplatserna är ju, de är också där, fast på andra sidan. Så ja, säga. Precis. Så det är ju sånt de kommer... Men ska de ringa oss och fråga om vi vill ha det på pressplatserna? Ja, jag väntar faktiskt på det. För förra gången de byggde arena i den här stan 2004,
Då gick det till så här att de sa, det var jättefint, så här, de bara, ja men det är inga problem, vi kommer bygga en kopia av Kinnarps typ i... Kinnarps, förlåt, men den är ju bedrövlig, ja, den pressläkten också. Eller den såg något ut så riktigt då kanske, men av Rosenlundshallen då, eller nya Rosenlundshallen och sådär. Det kommer bli skitbra liksom. Och så, ja men den påminner väl ganska mycket liksom på ett sätt om Kinnarps liksom BG Hockey Center då. Men kom vi dit och så var det rundvandring då, skulle de visa, ja, vi har en presslåg till er här uppe, kom in i den. Klev ut där och jag... Så sa jag till dem som, jag kommer inte ihåg om det var Christer Holmgren som var fritidschef då, eller vem det var som var med oss. Sa jag bara, det är ett litet problem med den här pressläkten. Det är ju att det är en stolpe i vägen här som gör att man ser ju inte isen. Nej, nej vi vet det. Så jag bara, här kan ju inte vi sitta liksom. Den är i hörnet, vi är borta klacken du vet där. Ja. Och vi satt där någon match och vi bara, men vi ser ju inte isen liksom. Det är ju sån här bärande stolpelar i vägen. Så efter någon match så flyttades vi ut på läktaren och så satt vi där och sen... Efter en stund så spikade de igen hela logen. Så den har inte funnits på snart 20 år. Det var lyckat. Nej, och när jag började så satt vi ju faktiskt uppe där radion sitter på pressplatsen där. Ja. Nej, jag vågar inte göra mig ovän med Janne Rindstig med. Jag redan sände radio, vet du, då det var ju ilsk. Har du fixat en sån löpsedel? Nej, det ringde en annan idag. Jag ska faktiskt ska möta här i Kalmar sen om en stund. Mm. Så jag ska ta upp det då, tänkte jag. Janne, imorgon kommer gåvan. Ja, förhoppningsvis. Ja, så att den här programförklaringen kommer att lämnas över på politikernas bord i februari eller mars 2024. Så kan vi säga. Och då har politikerna något att ta ställning till. Och då kommer de att kunna fatta ett beslut om det ska bli en arena eller inte. Så under våren kommer vi förmodligen att få ett skarpt besked, Jesper Hallberg, i arenafrågan. Precis. Och vad skulle jag säga... Så att du gjorde något annat här. Ja, jag frågade. Redigerade de ett löp här? Nu går vi vidare, om du inte hade något på hjärtat. Nej, men det var väl det då, att de är på studiebesök där, eller vad kallar det, vad du vill. Hela dagen då i alla fall. Mm. Ja, precis. Det var det vi pratade om. Timrå hemma. Det var ett nytt sätt att förlora. Om de andra matcherna har varit ras och har varit liksom jämna matcher där de har rasat ihop och blivit nervvrak, så var det här en snudd på utspelning. Det kunde ha blivit utspelning kanske att ta i, men Timrå var klart bättre. Jag vet inte vad målskillnaden eller skottstatistiken var. 50-18. 24-48. Då sköt IK några skott på slutet, jag tror jag, för de hade 17 eller 18 i slutet där. Nej, men det började väl ändå hyggligt när Ati också gjorde mål i powerplay efter typ 6 minuter där. Mm. Sen hände ju det då som det var lite, vad kommer hända? Kommer IK vinna eller kommer Jonathan Dahlén få islossning? Och det var ju det sist nämnda som då skedde istället. Ja, det var ju en del i det, men det var ju, Timrå var ju väldigt bra, måste man säga. Ja, jag säger inte det. Jag säger bara att han fick ju den islossningen som han nu liksom pratade om lite grann. Gjorde två mål. Ja, ett spökmål bland annat. Ja, just det. Ja. Precis. Det var ju, ja, han gjorde ett mål där och sen så gjorde de ju ett mål till efter det. Så gick de ju tillbaka och videogranskade första och så visade det sig att det var mål. Gjorde två mål där. Ja. Fast det var ett som blev räknades. Precis. Nej, det var tråkigt så att vidare att det var aldrig spännande ens. Det var liksom ingen nerv överhuvudtaget i den matchen. Och den var ju då, jag vet inte om den, man kan peka på den i framtiden kanske någon gång och säga att där var botten nådd på något sätt den här säsongen om det vänder. Men det vände ju i alla fall sen på lördagen, får man ju säga, även om det blev noll poäng så... Matchen mot Örebro borta då Bern Arena var IKs bästa match den här säsongen, även premiären inkluderad då, för det här var en match som IK skulle ha vunnit. Definitivt. Mm. Och de spelade... Ni får gärna, om det är någon som har koll på det, men jag kan inte liksom minnas att det finns en annan match under åren i SHL där IK släppt till 14 skott. Kolla detta. Mm. Och det var ju, då är Örebro lite så ett... defensivt lag på ett sätt. Men de ändå spelade ändå lite mer fartfyllt nu än tidigare, tycker jag. Ja. Nej, de höll dem ju väldigt... Det var ju, ska man dra de höll så, dem kort. Ska man dra det så hårt att det är lite en målvaktstabbe som lite ställer ja, till men det? Lite så. Alltså, det var väl lite... Vad hette han? Oliver Eklind var det väl, va? Som åkte innanför blå och bara skickade iväg ett... Alltså, det var inget dåligt skott, men liksom... Det är ju ett skott Mark Langhammer ska ta. Absolut, absolut. Det är andra match... Det ska vi liksom... Jag är ju all for Mark Langhammer. Jag tycker han har varit på det stora hela jättebra hittills. Men han hade ju ett tveksamt ingripande mot Timrå. Det var några lite, men det var väl 5-1 målet. Det var 5-1 målet och han var lite skymd och så här, visst, absolut. Men det här var ju mera alarmerande, tycker jag nog. Det kom också hit lite...
sämre läge. Ja. IK hade haft en jättebra start på matchen där ju. Ja, verkligen. Och han släppte, ja, den ska han inte släppa. Och sen var det här väldigt fina målet de gjorde 2-0 när IK lite räkna fel, kan man säga det. Mm. De går ju ut för hårt i hörnan där med alla gubbar. Vi ytor för Milton Oskarsson. Vad kan du om Milton Oskarsson? Inte supermycket, jag menar att han var ganska bra just den matchen. Nej, jag känner så här, fan, det där namnet har jag knappt hört liksom, och så var han så jävla bra. Ja, de har ju några, typ Oliver Eklund, utan något sånt namn, de har ju några bra. Ja, men det känner man ju mer till, men den här Milton Oskarsson, han var ju bara, var jävligt bra. Och sen var ju Filip Holm liksom, han, det var ett väldigt fint pass till det målet, det var ju öppet mål för honom. Och sen kom ju IK in i matchen faktiskt då, när Jacek våfflade in 2-1 i powerplay. Och det var ju då i andra perioden där i början. Och sen, det som liksom sänkte IK var väl när Jonathan Lekkerimäki väldigt skickligt liksom skjuter nästan bakom kroppen här framme det var. Och i andra liksom hörnet. Och i andra hörnet här, och stenhårt liksom. Mm. Det var ett bra hockeymål på något sätt. Det målet skulle jag säga sänker IK. Därför de hade liksom lite momentum och lite var inne i matchen och så här. Och sen precis före pausen i andra perioden så kommer det där målet då. Sen är det ju liksom på slutet där Lodin gör 3-2, och sen är han ju på vippen och gör 3-3, skjuter i ribban också. Vad har du håller på? Nej, men det var, nu fick jag svar med de här löpsedlarna. Nej, men det var ju skottstatistiken 26-14 tikor och fullsatt i Bern, och ja, jag såg du ställde frågan om rån, det tycker jag att ta i, men det var ju i alla fall 2 poäng tycker jag definitivt IK skulle haft i den här matchen. Det var ett rån. Okej. De skulle de var värda mer. Det var, men tror du att liksom en sån här match ändå, det är ju small sample size liksom, det här med, om man tycker att 4 raka förluster som vi har sagt, det är bara 4 matcher liksom. Det här är en match. Det är ju ännu mindre liksom att ta på. Betyder det något ändå liksom med den här insatsen, tror du? Klart att det gör det. Jag skrev det efteråt att det liksom, det gjuter ju mod på något sätt att man kan spela, vara bättre än ett liksom, de var ligger de 2 Örebro i SHL och är obesegrade tror jag så här långt också. Det är klart att det ger någonting och att det betyder mycket för laget. Allt annat tror jag är liksom. Sen är det klart att det är oroväckande att Langa med gör en sån tavla. Det får ju kanske inte hända liksom. Det har de ju inte råd med, allt för många sådana. Uppenbarligen. Det som är ändå viktigast är ju vad som händer imorgon, skulle jag säga. För det är ju, är du, gör du en sån här match och imorgon igen, du kanske kan återigen förlora eller tappa, ta någon poäng bara eller så här, men du gör en lika bra match igen och visar det här, då skulle jag säga, då är de något på spåren. Men blir det genomklappning eller utspelning eller något sånt imorgon igen, då är det ju tillbaka på inte ens ruta 1, då är du tillbaka på ruta 0 igen, då betyder ju den här Örebro. Är det då vi ska börja med våra krisrubriker till och med kanske vid en sån insats imorgon? Vad gör du för något? Nej, det är Niklas Holmgren mellan Arsenal och Tottenham typ 2010, va? När bollen inte går in i mål riktigt. Varför nämnde jag Tottenham? Fy fan. Det finns ingen. Varför Jonny Larsson skulle? Alltså Tottenham, nej, vi ska inte gå den vägen. Välkommen till Koplanaden mitt i staden. Igge digge doa, Oskarshamn. Släpp sargen och välj Formakök för hantverket. För dig som vill forma inredningen i ditt hem helt utan begränsningar. Formakök. Dina önskemål är vår standard. Det blir oerhört intressant imorgon i alla fall att se vad som händer där. För sen är det ju, sen efter matchen imorgon så är det ju Rögle borta. Det är given torsk på lördag då. Det är given torsk. Det är ju då det vänder för Rögle, det vet du. Och sen har du ju Färjestad borta. Det är ju... Men fan... Var det inte förra året IK tog sin första 3-poängare mot Rögle? Jag tror det. Den är en liten sån, de vann ju båda, va? Vann de inte båda hemma borta? Var det då Karlqvist gjorde 5 assist eller något? Var det inte HV? Nej, det var mot Rögle. Det är ganska säkert på det. Var det inte det? Okej. Okay. Gjorde han 6 poäng? Ja, jag tror det. Det var 6. Ja, 1+5. Eller var det 6? Jag kommer skitsamma. Ja. Bara slog mig nu när vi pratade om det. För det vi har bara i skålen framöver här nu, det är ju alltså... Ja, vad har vi? SM-finalisten Skellefteå imorgon. Det är
topptippade, favorittippade, guldtippade Rögle borta på lördag. Och det är Sveriges för tillfället bästa hockeylag, Färjestad, borta på torsdag. Så det är ju ett, jag skrev stålbadsschema, och det är nog precis vad det är också. Det kanske kan också vara liksom det som man vill ha i det här läget. Liksom något, och de kanske ser IK som en lite liksom, ja men de går på 97%. Sen är det Malmö hemma där helgen. Ja, men om man stannar vid de där tre så är det ju så. IK har ju haft, man ska inte säga lätt för Färjestad borta, men de har ju snott med sig segrar och poäng. Och det har hänt. Ja, det har det faktiskt. Vi var där uppe förra året. Vi satt där förra året och tänkte att det här blir ju tråkigt. Nej, men att det också när han gjorde ett helt otroligt mål i sadden. Alltså. Det är så fruktansvärt. Jag skulle säga att det är ett av de snyggaste målen IK Oskarshamn har gjort i SHL-historien. Alltså i sin SHL-historia. Det är så sjukt vackert. Han drar. Det är snyggt. Ja, precis. Och då hade de ju varit så otroligt utspelade innan dess. Jag tror Blaine Byron till och med gjorde ett mål. Ja, Blaine Byron i mål. Kvitterade kan det ha varit så till och med. Fröberg var det på pressläktaren, då han hade scoutat någon när han körde bil. Ja, det var han, Nick Kilke. Nick Kilke. Ja, det är ju ett, de här tre matcherna som kommer till att börja med. Sen kommer det ju ett lite kaninöron lättare schema efter. Det vi kan definitivt stå fast att vi kommer ju ta en trepoäng där de kommande, vad blir det, tre matcherna? Det måste de göra. Ja, men alltså en trea i de här tre som kommer, det skulle jag säga är tre poäng liksom ändå, är det okej? Okay? Ja, det är ju, ja, det måste man väl ändå, alltså allt annat än, mer än tre poäng är ju liksom MVG, eller för att prata A kanske finns det. Nej, jag tror att en seger skulle vara så otroligt viktigt, det skulle förändra en hel del liksom ändå, att det kommer vara väldigt viktigt. Så, då ska vi kan ju bara nämna faktumet då att det ser ju ändå ut som att IK kommer att ha en sån där kedja som är bäst i SHL för tredje året i rad. Den har varit, sen de gjorde som vi sa till dem, tränarna, så har det ju visat sig att de är som skapta för varann, Viktor Lodin och Patrik Karlqvist. Jag tycker Viktor Lodin är så här långt liksom. Ja, men av det jag har sett så är han ju typ ligans bästa spelare. Otroligt. Drog på sig två ganska onödiga utvisningar. Ja, han är ju lite så liksom opolerad, stundom lite ungdomligt opolerad kan ja, man säga. Så skulle man uttrycka i det. I sin iver liksom. Han är ju en humörspelare, eller han spelar ju på karaktär och sånt ganska mycket. Och får han en crosschecking, ger han en crosschecking. Och han är ju liksom inte den här lugna typen. Men alltså, det brinner. Ja, det gör ju det lite. Mm. Men han har ju en uppsida som är helt otrolig. Liksom. Alltså, du ska åka på hockey-VM i år. Ja, otroligt ju. Mm. Jag tror inte det är helt omöjligt att du får se Viktor Lodin här faktiskt. Ja, du, jag vill nog kanske ge det lite mer än sex omgångar. Ja, jag vet det, men jag bara säger det. Liksom, att när man ser hur... Ja, absolut. Det är så fredig och fin. Liksom. Ja, det är ju inte, det är just för tillfället är det ju inte Antti Suomela som saknas. Så kan man ju säga. Nej, så kan man absolut faktiskt säga. För det är ju liksom, det är annat som saknas. Ja. Och man säger så här, men hur ska ni ersätta Suomela? Ja, det har de typ gjort än så länge. Det de inte har hittat är väl kanske någon som en klockren center där. Och det har inte känts som att Oksanen är all ära, men... Nej, jag vet inte. Än så länge funkar det. Liksom det är att de släpper in ganska mycket mål. Men, sjukt bra hockeyspelare. Verkligen. Känns som att han kan göra mål varje gång han har pucken i stort sett. Så han har snart tangerat sitt personbästa SHL. Det var ju en kraftig överdrift. Ja, men han är ju, kommer ju fortsätta i den här takten. Så kommer han ju slå det med råge. Fortsätta i den här takten kommer han göra 78 poäng i år. Mm. Vad gjorde Suomela förra året? 66. Det är 10 poäng med. Ja. Han gjorde ju faktiskt 27 poäng i Timrå innan han drev till Nordamerika. När jag skriver vänner om krönikan, kan Viktor Lodin slå Håkan Loos rekord? Det kommer ju komma snart. Det är en tidsfråga. Otroligt hockeyspelare. Och ska vi då hoppa till i förrgår så kom det ju en, får jag säga, en väldigt överraskande nyhet framåt kvällskvisten där. Jag var ute och sprang med hunden. Då plingade det till och så stod det att IK Oskarshamn har värvat meriterad finländare. Du blev överraskad, jag blev överraskad och bandriljärerna blev överraskade. Ja. Matadoren blev allra mest överraskad. Men då har de värvat Olli Palola. Känd för SHL-publiken. Han har ju då spelat i, det blev hans fjärde SHL-klubb tror jag, va? Ja, spelat i Växjö, Rögle och Timrå i den ordningen. I den ordningen, och första vändan då i
Vi kan bara säga att det är en otroligt meriterad spelare. Han har spelat i mycket i SM-liga såklart. Bytt mycket klubbar. Spelat VM för Finland. Spelat i KHL. Två VM för Finland till och med. Ja. Vart runt i... Både i Vichias Podolsk i KHL och i Kunlund Red Star då. Jag gjorde faktiskt 19 strutar i Kunlund där liksom. Det brukar ju vara ett av KHLs sämsta lag nästan år efter år. Så det är väl ändå hyggligt. På den tiden de höll till i Peking va? Ja, precis. Jag vet inte hur det är med den nu för tiden. Jag har dålig koll, ska vi väl säga. Men... Ja, just. Nej, vi släpper det. Men var ju otroligt bra i Växjö. 48 poäng på 52 matcher. 4 på 6 i playoffen. Rögle gjorde han 26 på 43. Det var väl också okej. Och förra året kom han ju in i Timrå och spelade 13 matcher och gjorde 8 poäng. 6 mål. Sen var han helt poänglös i slutspelet då med Timrå. Ja, han hade inte så mycket istid där, sa jag också. Nej. Sådär. Så att karriären, helt ofrånkomligt när man ska fylla 36, är ju att det går inte uppåt på så vis. Samtidigt är det ju en spelare som har varit bra på SHL-nivå i relativ närtid, får man ju säga. Men alltså min reaktion på det där var ju att jag skrev om det i en krönika också. Jag tycker det är en intressant vinkel på det. Att det här, alltså jag menar det, jag säger verkligen, det behöver absolut inte vara fel att ta in Olli Pallola. Det kan till och med vara rätt. Liksom det kan mycket väl vara så att han är spelaren som förändrar det här laget. Det är så pass bra, hög nivå har han hållit. Men det som jag reagerar mot är ju att det är väldigt OIK Oskarshamnskt det här. Det är något vi inte har sett Martin Filander och Thomas Fröberg göra. Inte sen det här rallyt de hade vid vintern 21 där, 2021. När de värvar 6 spelare på ett bräde i princip. Sen dess har de inte tagit in. De har inte gjort några värvningar i stort sett under säsongen. De har tagit in Rasmus Bengtsson, men det var ju ett lån som var något helt annat liksom, för att bredda en backsida i det läget. Och de tog väl Viktor, eller vad heter han? Johan Alm. Kom ju in för 2 år sedan. Ja, precis. Det var ju också en sån bredda backsidan som, gud vad han breddade backsidan. Han spelar ju inte ens. Nej. Men det tror jag inte i alla fall. Men visst får man ändå höja på ögonbrynen för det, men deras mantra har ju varit liksom, ska ni inte värva liksom? Vi ska inte värva, säger Fröberg, och vi vill inte störa gruppen, och det säger de från september till april, så har det varit så hela tiden liksom. Varje gång. Vi har frågat, ska ni inte värva nu? De kör alltid samma hållning, och det man får ge dem är ju att de har ju stått vid det här. Det har varit en sanningsenlig hållning liksom, att de har ju menat vad de har sagt, och de har ju liksom, ja men ni sparkade ju Delouise som kostar 100 miljoner i sekunden liksom. Ja men vi har Hampus Plato liksom, 12 år här, han kan spela, jaha, och så gör han det. Så de har ju verkligen stått vid sin linje till att nu, 6 omgångar in i serien, tar de in en 35 år gammal finländare på en månadskontrakt. Det är väldigt oväntat. Ja, för det ska vi då säga att det vet vi numera att det är. Uh-huh. Det stod ju inte, vad jag kunde se i pressmeddelandet, hur länge kontraktet gällde. Ja, jo, men jag tänkte i pressmeddelandet som skickades ut från IK. Mm. Så tror jag inte det stod exakt hur länge kontraktet gällde, och enligt Paolola själv så gäller det en månad, men det verkar också finnas goda chanser att kunna få det avtalet förlängt, som jag tolkade när jag pratat med Paolola idag. Mm. Det får man ju se då, vad det är. Han har ändå liksom, han har gjort 0,76 poäng per match i SHL. Han har gjort 108 matcher och 82 poäng, 39 mål. Ja, men alltså det är ju ingen som tvivlar. Jag säger det, att jag tycker att han, Det är en ytterst kapabel hockeyspelare och så. Men visst, du får hålla med om att... Ja, jag är 100%. Jag blev jätteförvånad. Det är ett förvånande drag liksom. Ja. Och jag kan inte tolka det på annat sätt än att jag menar, det är bara några dagar sedan Fröberg sa att nej, vi ska inte värva något liksom så här. Ja, det var väl en intervju med Expressen, va? Var det inte det jag läste? Ja, kanske det var. Ja, det var det nog, ja. Precis. Ja. Och sådär. Så att jag tolkar det som att ändå... Någonting är det ju som inte står rätt till. Även om de säger liksom att det här är en process som tar lång tid. SHL är en svår liga att lära sig och bla bla bla. De behöver en erfarenhet. Tolkar jag som att de behöver en erfarenhet. 2, så har de ju fått ett besked, förmodligen ganska nyligen, att Hynix och Horner blir borta en tid. Mm. Han har ju inte varit med de senaste 2 matcherna i alla fall, har jag missat. Och Johannes Almansson är borta, ja, ytterligare ett tag. Han verkar inte, det verkar ju vara kanske efter uppehållet här om någon månad framåt. Ja, men den har de ju vetat om länge. Och det är ju inte precis så att det är ju inte någon skadelista som är liksom lång. Nej, som en arm. Men de det behöver ju ha in, i och med att de har haft, ja men de har Hampus Karlsson, de har Dalle Budvorski, de har till viss del Mikkel Öby Olsen och Gustav Westlund och ett gäng till som aldrig spelat i SHL förut, som är unga, som är gröna.
Paolo är ju motsatsen till det, kan man ju säga. Nej, men jag säger ju inte att det är något konstigt. Nej, jag säger inte heller det, men jag säger bara att jag tror att de behöver tycka att de kanske behöver få in lite erfarenhet. Kan man då säga att de liksom har missbedömt, gått in i säsongen med en trupp som inte var liksom riktigt, för man kan ju inte stå och falla med att Hynix och Horna blir skadade liksom. Det får man ju räkna med, att man alltid får skador liksom. Att de här spelarna som de trodde skulle hålla SHL-nivå direkt, Westlund, Dvorsky etc., att det kanske är ändå vi måste nog addera någonting till det här. Ja, kanske. Hade de varit skadefria så tror jag inte de hade värvat. Alltså om Hynek hade varit, men jag menar, en skada, det har ju alla lag hela tiden. Ja, så att man får ju räkna med. Jag tror inte. Jag gjorde faktiskt en tv-intervju med Martin Flander. Nu kanske jag skulle visa det innan här, men den kommer väl på sajten sen i eftermiddag. Om det här bland annat. Ja. Och som sagt, det är bara liksom... Och Paula, ska vi ta vilken kedja den har gått in i? Vi ska ta det strax. Ja. Vi ska bara göra klart det här, stänga det här lilla bokslutet där. Att, jag har också skrivit det, att en center till skulle inte vara fel i det här lagbygget på något sätt. Det skulle vara liksom, det kan vara att det saknas lite just nu, det som vi har pratat om förut, att Hynek kanske inte ska spela center och sådär. Men en ytterforward och just det här korta kontraktet, och att det är någon som kommer in och gör just det de har pratat om att de inte vill röra om. Liksom det kommer in en spelare som förstör hierarkier. Fast jag tror inte, i det här fallet så tror jag inte att det gör det, utifrån att som jag sa, att det är många unga spelare. Jag tror inte att de ser sig själva på det sättet riktigt. Det är inte etablerade spelare på det sättet. Hampus Karlsson ser inte sig själv som en topp 6 forward i det här laget. Dali Budvorsk är det. Kanske, jag vet han inte. Tror jag gör det. Ja, han gör nog kanske det. Ja. Vilket det kanske är fel i just i nuläget i alla fall. För det är han inte. Nej, det är han inte. Nej, men det är liksom återigen. Hierarkin är ju mer tydlig. Vi ska ge det den här månaden. Och det kan vara så att det är ganska troligt att Olli Parra kommer att göra en väldigt bra insatser och kommer att bli en bra del av det här laget. Ja, 2% imorgon. Nej, jag skulle inte förvåna mig faktiskt att han gör det. Det är relativt troligt. Det är fortfarande inte kvaliteten, det är inte något sånt jag vänder emot. Jag tycker till och med att det kan vara rätt att de gör det här. Men det är väldigt konstigt, och jag tycker det tyder på en viss desperation eller liksom oro i alla fall bort från Döderhultsvägen. Oh yeah, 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 yeah. Jag har ju pratat med två journalister som har följt honom ganska nära. Fått lite, vad ska vi kalla det för? Inside information. Ska vi namnge dem eller ska vi inte göra det? Mer spännande om man inte gör det. Ja, då gör vi inte det. Två journalister som har följt denna Olli Palola på väldigt nära håll, måste man ju säga. Den ena uttrycker, jag kan citera honom för det är en hand, rakt av här. Klinisk, endimensionell, grym avslutare. Skjuter snabbt, överraskande och hårt utan att det ser flashigt ut. Har en förmåga att stå på rätt ställe. Tillhör släktet glada finländare. Framförallt det reagerar man ju glatt på. Ja. Vad har vi för glada finländare? Ja, jag tänkte precis på det. Och det är världens dystraste folk. Jussi Riikola var fan nästan alltid glad. Han pratar aldrig med honom. Nej, men jag pratade med honom ibland. I alla fall, det var en sån som han alltid hälsade på. Så han kändes alltid glad. RC Pissman när man lär känna honom. Ja, inte innan. Från början. Nej. Då tänker man, förlåt. Glada. Det finska VM-ordet liksom. Men när man lär känna RC, då är han ju sprallig skulle jag säga. Jag kan inte komma på så här på rak arm. Kommer jag inte på någon direkt. Men, nej, jag vet också inte. Han är väldigt ofinsk. Han är väldigt snygg för att vara finne. Han är väldigt... Kör en Toyota. Han är en gammal Toyota. En gammal Toyota. Det är fint. Ja. Han har fan inte liksom, han har inte skaffat någon Land Rover. Vad är den ifrån? 2000? Nej, den måste ju vara minst 10 år gammal, den här Toyotan. Men han ser ju Boston University på bagage eller på rutan. Han ser ju amerikansk ut nästan liksom i sin utstrålning. Han är ju liksom en han går ju inte in säkert glada finländare skulle jag säga. Nej, det gör han verkligen inte, men han pratar ju roligt också, en rolig liten accent. Ja. Nej, men det är också stor publikfavorit i Växjö när det begav sig. Om inte det där superlaget med Elias Pettersson dykt upp året efter, hade Palolas rykte varit av gudastatus idag. I Växjö alltså. Just det. Och då ska vi bara brasklappa och lägga till att han spelade i Växjö 2016-2017 när ungefär i på höjd med att Niklas Burström var SHLs bästa back. Ja, det är ju, vad blir det, 7 år sen, blir det väl lite 6-7 år sen. Ja, precis. Så det är en bit tillbaka i tiden det här. Gjorde 48 poäng där i Växjö, så gjorde en grym säsong. På det har han ju dock inte varit i närheten av sen dess. Nej. En annan journalist jag pratat med
uttryck honom som, minns honom som en proffsig legoknäkt. Han verkar seg, finnen. Han minns honom inte så jätteväl eller? Nej, men det är också, han gjorde väl, jag vet inte hur många matcher han gjorde i det laget. Det nästan en hel säsong. Ja, det kanske det var. Plus ja. 14 i slutspelet, så att det var ju länge. Ja, det gjorde han faktiskt 6 mål på 14 matcher i slutspelet också, så han har ju visat sig göra poäng även i slutspel. Då gjorde han väl inget jätteavtryck där kanske, just som inte knappt mindes honom. Men han gjorde ju ändå, vad blir det, 18 mål i året va? Mm, ja, absolut. Nej, det ska bli spännande att se vad det här leder till. Liksom. Det är kul att det händer något, tycker jag. Liksom. Det behövdes hända något i det här laget. Ja, nu. Så kanske det var också. Så att ingen kritik, ingen sågning. Däremot, om man läser Bateway in the Rose, så tycker jag ändå att det tyder på något. Men nu hoppar vi till träningen då idag, och då har du varit där och då rapporterar du följande lag. Vem står imorgon förresten? Jag brukar alltid fråga det. Men jag brukar alltid, idag fick jag svaret att det är antingen en värmlänning eller en tjeck som står. Aha. Tolkar du hur du vill. Så jag tycker det vore, inte börja hatta tycker inte jag. Liksom. Nej, jag tycker, skicka in Langhammer i Langhammer stå nu. Ska, annars så kommer du att så frön i huvudet på han. Att fan, jag får inte göra någon misstag, då blir jag petad. Så här, det är klart att Langhammer ska stå. Självklart. Backparen kan vi börja med. Niklas Burström blir också bottan tid då, vad det verkar. Vad är det med Niklas? Vi spelar inte de här matcherna. Ja, ju... Skadad. Skadad. Det är ju den informationen man får nu. Ha en skada. Spela inte matcherna den här veckan i alla fall, är den informationen jag har fått. Men backparen på träningen idag var följande då. Det var Oskar Engsund och Hugo Jonasson. Tacklingsglatt backpar där. Tacklingsglatt. Ja, ja. Ja, det är det fan. Ja, då har du avsnittet på podden. Oskar Engsund tacklas ju mest i ligan. Ja, han gjorde i alla fall det förra säsongen. Och han hade ju, bara i premiären hade han ju 5 tacklingar. Och det var ju den som var 2 hade ju 2 i hela matchen. Så jag skulle tippa att han är i toppen där igen. Tacklingsglatt ordet. Andra backpar då med Rasmus Bengtsson och David Quenneville. Och sen har vi då Alexander Anderberg och Lukas Pilö. För övrigt så är han kusin med den här Filip Pilö som vi pratade om förra veckan. Okay. Ja. Sen har vi då hade vi ett fjärde backpar då med Oskar Asplund och Oskar Karlsson från J20-laget där. Oskar Karlsson fostrade i Lund Giants och så har gått genom Malmös juniorer och kom till IK för 2 år sedan tror jag. Spelade J20-laget idag. Mm. Och forwardsuppsättningen är ju då som den har varit, tänkte jag säga. Men det är ju i alla fall Lodin och sen en Karlqvist i första då. En andra med Nick Olesen, Lukas Jacek och Logan Hutsko. En tredje med Olli Palola, Hampus Karlsson och Dali Bodvorski. Och en fjärde då med Engström, Jonsson, Westlund. Och så har vi Öby Olsen som extra. Så Palola, Hampus Karlsson, Dali Bodvorski då. Ja. Det är ju, vi pratade om det lite innan att det är faktiskt, man behöver inte ens stretcha det, utan han, Olli Palola skulle kunna vara pappa till Dali Bodvorski. Det skulle han vara. Han är ju född 05 va? Bodvorski. Och Palola är 88. Ja. Det tror jag. Hade det gått? Det hade gått va? Ja, det är klart. Vad var han då? Han var ju 17 då när han föddes. Dvorski. Alltså det finns ju, när man kollar på de här familjen Anna Lundahl, det finns ju massa 17-åringar som har blivit. Ja, nej, men jag har bara varit tvungen att tänka om det, rent, om det hade varit möjligt för honom rent fysiskt så att säga. Så du nästan kunde ha pappa även till Hampus Karlsson. Ja, det hade han kunnat vara. Så om man var tidigt mogen så kunde han ju vara. Välkommen till biologi med Jesper Hallberg. Nej, men så är det. Han hade definitivt kunnat vara pappa till Dali Bodvorski. Det blir ju lite udda så liksom, om man kommer in och ska spela med någon som är så liten liksom, och när man själv är lite till åren så. Han är ändå 30, han ska fylla 36 nu liksom. Olli. Olli, härligt namn då. Olli. Olli Pallola. Ja. Han är också från ett ställe som heter Oulu. Kan han ha fått sitt namn? Jag trodde han var från Tampere, för det är sant med, men kanske inte. Place of birth, O-U-L-U. Oulu. Ja. Vad skulle jag säga mer? Jo, jag pratade med Pallola idag efter träningen. Kommer en intervju med honom sen hos oss. Och han berättade ju då, han var lite osäker, men han trodde att han hade fått första samtalet i måndag. Så det verkar ha gått jävligt fort. Jag kan oroväcka att han inte kommer ihåg den, det är bara 2 dagar. Nej, men det hade gått varit väldigt snabba dagar. Alltså. Han flög till och landade i Kalmar igår och blev hämtad av materialredaktörerna på Kalmar flygplats igår. Hur fan löste han det förresten? Vilket? Om han landade på Kalmar flygplats. Går det flyg från Helsingfors till Bromma, tror du? Ja,
annars har han tagit den där lilla taxiresan vi har pratat måste om. Måste få en fråga honom om det. Hur tog du dig från Arlanda till Bromma liksom? Olle, jag har en grej jag gått och klurat på här länge liksom. Kan du inte messa honom sen bara? How did you get from Arlanda to Bromma? Ropar ni. Frågan, nu är den där journalisten jättekonstig. Lås dörr. Nej, men uppenbar, även om samtalet kom i söndagskväll, han var lite osäker, så har det ju onekligen gått fort. Det måste vi slå fast. Onekligen. Eftersom man är här idag. Vad tror vi om den här kedjan då? Liksom är den är ju tydligt ihopsatt att Olli ska liksom lära Dalibor och Hampus lite vett och etikett typ. Ja, typ kanske. Nej, men jag tyckte det såg bra ut på träningen idag. Han kommer med fart, han har ett bra skott. Han kändes ganska oöm i sitt spel. Tog även plats i andra PP direkt där med Asplund, Hatsko, Dvorsky. Vem har jag glömt? Det blir för mycket namn här. Olesen, va? Olesen också, Nick Olesen också. Han får ju verkligen chansen direkt, det måste man ju säga. Ja, det ska bli spännande det där. Jag tog fram tackningsstigarna för övrigt. Tvåa, Oskar Engsund. Vem leder? SHLs tacklingsliga då, med 15 tacklingar. Leder gör gammal bekant faktiskt, Brian Cooper. Aha. 16. Okej, okay. En mer då. Precis. Ska vi bara säga någonting om att Lance Boma har gått till Linköping? Och tala om desperationsvärvningar så börjar de nu. Det var ju... Jag såg någon skriva på Twitter, jag vet inte om det är sant. Jag bara säger att det var deras sjätte spelare i laget som väger över 100 kilo. Kan det stämma? Kan det stämma säkert. Ja. Det blir tungt det där. Men Lance Boma är ju... Vi gillar ju honom. Liksom. Han har blivit nästan lite så här driftkucku eller hackkyckling efter sina år i Malmö. Där, att han värvades dit som en tung värvning. De tyckte Malmö att de snodde honom för IK liksom och sådär. Och sen var han ju en flopp i Malmö får man ju säga. Ja, får man säga. Sett till liksom förväntningar och lön så var det lite flopp. Här var det ju snack om liksom när Fröberg, liksom, kommer du ihåg det när Fröberg var ute och gick på stan och ungarna ropade Boma efter honom? enligt Fröberg. Enligt Fröberg. Ja. Det är det konstigt som var det här. Ja. Men IK var ju beredda att ge hela Dale Lewis. De slantade upp duktigt. Ja, det var ju det alltså. Som gick till Dale Lewis. Ja. Det är ju den högsta lönen IK fram till dess hade... Mm. slantat upp liksom och det var de ju beredda att ge Lance Boma för de tyckte ju han fyllde en otrolig funktion. Det var också på den tiden man trodde att det var Lance Boma som var liksom den som gjorde första kedjan bra när han spelade med Fredrik Olofsson och Max Werren och kan ha varit så att Lance Boma fick en liten boost av att spela med dem. Kan ju absolut varit så. Meritmässigt var han ju dock. Ja. Nej men det är ju en liten sån det blir hans tredje SHL-klubb. Han är också ålderstigen och kliver in där nu med en förmodligen. Han är lika gammal som mig så vad fan säger du? Och då ålderstigen? Ja, men för att vara hockeyspelare, du är inte hockeyspelare. Där är det med snyggt. Nej men den är ju, det är liksom en, det kan vara bra för Linköping, men det är också lite tecken på att det inte står rätt till. Och sen är det ju så är nu att de är även är med och budar på den här Anthony Greco. Det sa du var dyrt. Ja, det var Expressen som skrev att $200,000 netto skulle han ha. 2 miljoner alltså. Drygt 2 miljoner då. Mm. Netto? $200,000 netto tror jag. Det är mycket pengar. Det var ju också han som Sanne Lindström sa ju att han var ju den spelare. Ja, han dömde ut honom fullständigt i någon podd förra året. Vi sa han att han hade typ sämst spelsinne eller inget spelsinne? Ja, jag kommer inte ihåg exakt. Jag ska inte... Men det, jag minns det nu när du säger det. Det var... Men han är ju vrålsnabb liksom. Nu ska vi se här. Jag ska kolla här. Jag tar fram här så jag inte ljuger. Anthony Greco vill ha $200,000 netto. Oh, fy satan. Något som Modo har nobbat. De är inte beredda att betala det. Det kan man ju förstå. Det är ju då Joakim Lundell som har... sagt att han vill vara med och finansiera nyförvärv och så i Linköping. Jag vet inte om han har gjort det. Alltså Jocke Boy, för som inte vet om Joakim Lundell. Nästan mer känd som Joakim Lundell nu, tror jag. Kanske, jag vet inte. Ulf Lundell skrev du fattar i alla fall vad jag menar. En av vardagaböckerna så skrev ju Ulf att han tyckte det var för jävligt att det kom en ny som hette Lundell och liksom snylta på hans namn. Ja. Börjar vi bli färdiga? För jag måste snart dra. Nej, alltid måste du dra.
har hållit på över en timme. Ja, vi är snart klara. Det var det. Vi har, ska se om det var något mer vi skulle ta upp här. Skellefteå kommer utan målvakter. Gustav Lindvall stannar hemma imorgon helt i alla fall. Och har ju även haft problem då med Linus Söderström, har ju haft någon form av problem också. Varit skadad slash sjuk, jag vet inte exakt. Och David Rautio förra gick målvakten, va? Han sa Tico, visst har gjort det? Ja, gud. Ja. Ja, men jag räddade dem kvar 2010. 2010, ja. Han har väl fått något form av korttidskontrakt där i Skellefteå, så att han, det är väl en del som talar för att han står imorgon kanske i alla fall. Det är ju något som talar för IK om Rautio skulle stå liksom. Även, alltså, han är ingen dålig hockeymålvakt, men han är ju inte på nivån av de andra två. Nej, nej, det är klart. Han är, det är ju Söderström och Lindvall är ju kanske SHLs bästa målvakt. Två av dem i alla fall. Ska jag dra det där ryktet då? Ja, just det. Som vi kan skjuta ner. Vi fick innan här att det skulle vara ett rykte som hade kommit från... Ibland är det ju så med rykten. Vi, du vet, det pikade väl lite med Radim Sohorna, va? Att han var ju typ ishallen. Det var ju, alltså jag hade... Du också liksom, folk som skrev det att liksom de hade sett honom och ja. Han skulle komma vid 15.00, var det läkarundersökning och åkte dit med kameran. Jag har 100% källor att han är, jag har landat i Sverige och det var så här. Till slut var det så att vi bara, fan, ja det stämmer väl då liksom. Och det låg ju ingen som helst sanning i det. Nej, det så att det där med rykten är ju vad det är. Och det här är ju då, nu ska det ha kommit från flera håll det här då, att Linus Karlsson skulle vara... Att IK skulle ha hört sig för om honom. Det är ju en center. Det kan vi ju slå fast. Om det nu skulle vara så, så är det ju en center. Linus Karlsson går väl med center. Jag vet inte det nu, men han har ju varit i alla fall. Och han är ju då bror, storebror till Hampus Karlsson. Kommer ju också från... Det som talar för att det inte skulle vara så är ju att det är en William Nylander-grej här. Att skulle han komma in så kanske brorsan skulle vara out. Så att säga, om du förstår vad jag menar. Ja, precis. Ja. Precis. Jag bara säger vad tipset var liksom, och med all sannolikhet så ligger det ju ingenting i det här. Han gjorde ju vrålsuccé först i Karlskoga och sen framförallt i Skellefteå då. Det var årets bookie så väl, tror jag. Ja, han var ju otroligt bra då. Kommer från Landsbro då, hockeymäckat kan man ju säga. Erik Karlsson, Johan Fransén, Daniel Ljungqvist med flera. Daniel Ljungqvist förresten, vad har vi på honom? Vi sparar det. Ingenting. Nej, ingenting. Spelade även Tre Kronor då förra säsongen. Gick till AHL. Till Abbotsfords Canucks heter de så. Ja, Abbotsford utan S. Canucks då. Vancouver's. Farmalag. Och var ju formidabel där men fick aldrig chansen i NHL. Nej, det är lite konstigt ändå. Ja, och har ju kontrakt med dem även den här säsongen. Och han sa i augusti, i mitten av augusti, att... i en intervju någonstans, var det Hockey Sverige, att det kommer inte ske att jag åker hem till Sverige även om jag inte får någon NHL-chans den här säsongen. Det är ju ett ganska tydligt ställningstagande och sagt liksom, och jag tippar att någon har noterat att han blev nedskickad i... Ja, igår blev han nedskickad igår, i NHL faktiskt. I farmalaget, brorsan spelar i IK. Aha, kanske att han och skulle... Och han var ju här på försäsongen. Han var här och kikade på matcher och sådär. Så det finns ju en personlig koppling, han är smålänning och brorsan spelar här såklart. Liksom och, så, och han är gissningsvis, känner han väl Fröberg i varje som han var i Karlskoga? Ja, det ja, var Fröberg där då? Ja, kanske. Han var där 1920, det var då Fröberg kom hit. Mm, det var det. Så Fröberg kanske värvade dem till Karlskoga då? Kan ha varit så. Ja. Så att, ja, det finns ju säkert många beröringspunkter, men jag skulle hålla det på en 1-5 skala så sätter jag en 1 på det. Ja, källan är inte så trovärdig eller? Ja, det kan den absolut vara. Det är en liksom normalt sett bra normalt källa. Sett insatt person, så kan man säga. Okay. Men jag tvivlar starkt på det här. Vad tror du? Nej, det tror inte jag heller, och det är också av den enkla anledningen att han har en lön i den här säsongen på $800,000 någonting. Mm. Vilket ju motsvarar, vad blir det? Ja, men säg 8 miljoner ish. Ja. Sen får han ju inte lika mycket om han hamnar i AHL. Jag kan inte exakt hur det ser ut där, om han hade enväg eller tvåväg. Men... Har han enväg får han ju det. Ja, precis. Och de sådana pengar kan han ju inte få, Oskarshamn. Sen finns det ytterligare en parameter där, och det är att om han skulle vända hem till Sverige
så skulle jag ju tro att han väljer Skellefteå liksom. Ja, det är som är ett lag i toppen, som är ett liksom lag i medgången, att han går till Jumbon. Ja, det är väl om man vill spela med brorsan, om det skulle vara en sån grej, och att han IK faktiskt slantar upp mycket för honom. För jag bara säger det, han kom hem, du ska få spela med brorsan. Sen när han kommer dit, bara, var är brorsan liksom? Nej, han är i Västervik. Liksom. Ja. Jaha, okay. Nej, han är i J20-lag. Han är i J20-lag. Landsbros J20. Ja. Vetlanda. Landsbros J20. Nej, det finns inte. Nej. Men vi säger doptfull på det ryktet. Ja. Publiksiffran i måndag. Jag såg att IK red ut biljetter nu. Vad tyder det på? Så att de hade 20% eller någonting. Jag gillar det där ändå. Jag tycker det var en kul, det var en diskussion de här, det var nog när Foppa var gäst i Hockeymorgon, de pratade om liksom, när de pratade om det här med att det har ju varit glest med publik på många ställen, framförallt på veckomatcherna. Alltså att Växjö hade typ 3000 någonting sist. Ja, Modo har ju haft jättedåliga publiksiffror fast det har gått så bra. 5000 igår. Ja, de hade ju 4 någonting i en arena som tar mellan 7-8 någonting ju. Och de hade 4 något andra matchen de hade där, och det har varit. Så då var de lite inne på att man skulle, ska man börja ha lite mer dynamisk prissättning, att man sätter veckomatcherna kanske kostar 75% eller något av priset på lördagen. Liksom att det är dyrare att gå på lördagar, för då kommer ändå folk billigare i veckorna för att få dit folk. Foppa hade ju invändningen att han tyckte att man skulle göra som i NHL där. Där är den dynamiska prissättningen så att man går efter vilket lag det är som kommer. Men så är det väl, är det inte folk som redan har, fotbollen vet jag funkar så till exempel. Ja, så kan det kanske vara. Ja. Att typ Kalmar FF möter Kalmar FF, Malmö FF, så det är dyrare att gå på fotboll, tror jag. Om man möter Malmö FF, Kalmar FF i Malmö, ja, så är det billigare. Exakt, men du fattar vad jag menar. Ja. Nej, men så skulle det vara. Vilka skulle vara billigast här? Örebro. Ja, Linköping. Nej. Linköping skulle vara dyrt, tror jag. Ja, för den är ändå liksom, den har ju en hetta. Malmö skulle nog inte vara så jättedyrt. Jag skulle säga, Malmö skulle de kunna ta en 50-lapp typ. Ja. Nej, inte så. Men den, det är ju liksom en, det är inte så hett liksom här. Nej. Det är inte så hett med Örebro. Det är inte så hett med alltså Modo vet i fasen. Timrå. Timrå är ju iskallt. Mm. Modo är ju iskallt. Det var det även i Allsvenskan liksom. Mm. Att man tänkte att nu åker Modo ner. Nu kommer det bli fulla hus. Det var ju noll Leksands Djurgården-effekt på Modo. Mm. Leksand skulle de kunna skriva upp priserna till exempel. Och kanske Linköping då, som du säger. Ja, men Leksand, Linköping, HV. HV. Växjö lite mellan, men det är väl de liksom som är, som man kan hypa. Djurgården, om Djurgården, de hade varit uppe. Såklart, när de går upp, det är väl det allra bästa. Så. Luleå är ganska hett också på något sätt. Mm. Rögle mellan ja. Växjö ungefär. Men det ligger väl något i det. Liksom att, så jag tycker ändå om att de, det tyder på att det inte är så vansinnigt mycket sålt, men jag tycker också att det är bra att de agerar. Men det är ju inte konstigt. Jag tror inte att IK är de enda, och det är uppenbarligen inte som har problem, för folk har inte liksom, de har inte pengar till allt idag, och framförallt det kanske är, hockeyn kanske är det första som stryker på foten när räkningen har betalats och allt vad det är för någonting. Ja, det är klart. Så är det ju liksom, och man kan ju inte ta för givet att folk ska komma på hockey bara för att det är liksom högsta ligan eller så. Ja, du säger de hade 3-8 i Växjö. Det är ju jättedåligt liksom, om man ser till, men det är en stad med 100 000 invånare, de är svenska mästare, de är bra, och de har 3-8 liksom. Möter ändå Timrå med ganska mycket bra spelare i och sådär. Så att där ser du liksom, om Växjö hamnar i lite ingenmansland där det inte är så mycket att spela för, då kommer de att ligga på de där siffrorna liksom. 3,5, 3,8. Mellan 3,5 och 4 kanske. Ja, Modo hade alltså 4-3 förra veckan. Det är ju nästan hälften av vad arenan tar. De hade 4-2 matchen innan det mot HV. Det är katastrofsiffror liksom på ett sätt. Ja, det är klart. De som har haft bra... Ja, då är det väl också sålda som räknas, visst är det så? Ja, precis. I hallen är det ju inte. Det var ju som i tredje perioden mellan IK och Timrå. Var vi 62 personer kvar? Ja, vi var inte... Det började sina, det gjorde det. Säg att det var... Överdriver man säga att det var 1700 i slutet av matchen? Nej, jag tror inte det var så många riktigt. 1500 då? Ja, snarare däråt liksom. Ja. Hälften då? Typ. Om du säger att det var 2-9 eller säg att det var 3 då... Hur många är betalande av dem? Eller 2-5? Just på den matchen, men som är liksom, som är fysiskt i hallen. Liksom. Eller betalande är ju alla, men hur många är där fysiskt, menar jag? Ja, det brukar... Beläggningsprocenten brukar ju vara hög i Oskarshamn. Jo, men beläggningsprocenten räknas ju på sålda biljetter. Men hur många var fysiskt där? Det var ju väldigt många tomma stolar, även om alla stolar var sålda. Det var ganska glest på ståplats. Liksom. Så att det var 2,5 i hallen från början, då tror jag inte det var mer än 1500 kvar. Var det bara 2,5 i hallen, menar du?
Ja, men jag vet inte. Det känns som att det var ganska mycket lediga stolar i alla fall. Ja, det kanske var lite fler. Men... Det var ju uppåt på ståplats på sidorna där, så såg det ut som att det fanns ju stora glipor. Ja, liksom. Det gjorde det faktiskt. Örebro är väl de som lockar folk hela tiden. Timrå lockar ju, fyller ju sin hall. Färjestad har haft jättebra. HV har haft bra. Skellefteå, det vet ni, är det på 4-5 redan i omgång 2 liksom, omgång 3. Inte kul. 4-4 hade Skellefteå nu senast. Det är alarmerande siffror skulle jag säga det där ändå. Och då har vi inte ens kommit till Lunken än. Nej, vet, Lunken inträder väl om en månad eller något sånt där. Något sånt, ja. Ja, Frölunda Linköping 7400. Ja. 5000 tomma platser, det är heller inte kul. Nej, precis. Nu måste vi runda av, eller? Nu rundar vi. Bra, ja. Jesper, tack. Tack. Hej. Why?